Rektangeln och kvadraten har samma area. Bestäm arean så har vi arean för kvadraten är x upphöjt till 2. Och här är det x är där med 4 multiplicerar med x upphöjt med 2. Som vi multiplicerar in får vi x upphöjt till 2 subtraherar med 2x är där med 4x subtraherar med 8. Så har vi x upphöjt till 2. Addera med 2x, subtraherar med 8. Den där som area för rektangeln då, det ska vara lika. Så har vi 2x, x upphöjt till 2. Addera med 2x, subtraherar med 8, är lika med x upphöjt till 2. Så om vi har, så subtraherar vi x upphöjt till 2 till båda led. Så har vi 2x, subtraherar med 8, det är också 0. Där är båda led med 8. Så har vi x är lika med 2x är lika med 8. Det har vi med 2. Så har vi x är lika med 4 meter då vi pratar om. Så att vi har bestäm arean. Då är det 4 upphöjt till 2 är lika med 16 kvadratmeter. De ska vara lika, så det måste vara 16 här också. Så har vi 4, där med 4, multiplicerar med 4, subtraherar med 2 kvadratmeter. Så har vi 8, multiplicerar med 2 kvadratmeter, det är också 16 kvadratmeter.